tre dagar på COP26 i Glasgow går mot sitt slut för min del. Vad har jag då gjort? Jo, jag har träffat en hel del ungdomar. Jag har träffat våra egna Agera-volontärer, vilket har varit mycket inspirerande. Jag har träffat ungdomar i delegationen från Lutherska världsförbundet. Jag har också pratat med ungdomsdelegat som ingår i den svenska officiella delegationen till COP26. Det är två, och båda två har också sina rötter och sin bakgrund i Svenska kyrkan. Jag har haft ett möte med chefsförhandlaren för den svenska delegationen, Mattias Frumeri. Vi har pratat om att klimatkrisen också är en existentiell och andlig kris. Att vi måste ta itu med den ångesten, den skulden, men också de frågor om mening som väcks i samband med klimatkrisen. Och han instämde i det att det blir allt tydligare att klimatkrisen också är en existentiell kris. Vi pratade handfast klimatfinansiering. Vi nämnde också i samtalet trossamfundens viktiga roll i klimatarbetet, både globalt och lokalt. Det är trots allt 80% av världens befolkning som beskriver sig själva som människor med en tro. Och så har jag naturligtvis överlämnat också biskoparnas uttalande inför COP26. Det har också varit en hel del ekumeniskt och interreligiöst engagemang. Jag har deltagit och medverkat i ett seminarium tillsammans med Islamic Relief. Jag har tillsammans med människor från många trostraditioner och många länder, och också inga trostraditioner alls, deltagit i klimatmarschen som var här i Glasgow och samlade över 100 000 människor. Och vi har firat en ekumenisk gudstjänst i katedralen i Glasgow. Bön och handling hör ihop. Vi kommer fortsätta att be för förhandlarna och för beslutsfattarna på COP26, så att de tar modiga och goda beslut. Som kristna kan vi alltid vara ett hoppets folk.